15 är alltså när vi är inne på del 3 och vi får ha räknare. Och ska göra lösningar till uppgiften också. Så då har vi en procentuppgift. Vi har ränta på ett sparkonto. Det höjs från 3,45% till 3,65%. Bestäm höjningen i procentenheter. Och då kommer vi ihåg förhoppningsvis att procentenheter, då är det bara att ta skillnaden, det vill säga räkna minus. Om vi då kallar det för PE. Så höjningen är 0,20 procentenheter. I procent däremot så då måste vi ju tänka på ett annat sätt. Till exempel så skulle vi kunna räkna med förändringsfaktor. När man tar det nya delat i nya delat i det gamla. Och i det här fallet då är det ju 3,65% delat i 3,45%. Då får vi ungefär 1,058. Det betyder att höjningen är alltså 5,8%. Alternativt att vi skulle kunna tagit höjningen delat i det gamla. Och höjningen var ju 0,20 delat i det gamla som var 3,45. 0,20 delat i 3,45. 0,058. 5,8%. Så vilken variant man använder, det är helt valfritt.